Hej och välkomna till Didaktiska laboratoriet. Mitt namn är Fekem och den här kanalen är för oss som är intresserade av skolfrågor, skolforskning och pedagogik och didaktik och mycket många andra frågor och just att kunna stå på giganters axlar för att kunna se lite längre. Och Det är just det vi ska göra idag när vi ska stå på giganters axlar rörande bedömning och jag ska dela med mig av mitt arbetssätt, mitt systematiska kvalitetsarbete rörande just bedömning och den vision som jag har till kommande läsår. Jag ska visa på och sen beskriva hur den hjälper mig att kunna öka kvaliteten på min undervisning. Varmt välkomna! Är det här den första filmen som du tittar på när det gäller just årets systematiska kvalitetsarbete och mitt förbättringsarbete så rekommenderar jag dig att gå tillbaka och titta på de två föregående filmerna som tillhör samma serie där den första heter om det systematiska kvalitetsarbetet och min vision men även också den senaste filmen som heter om processen undervisning som står på giganters axlar. Det kommer bli lite tydligare om exakt vad det jag pratar om idag handlar om om man tittar på dem för och Jag kommer länka dem nere i beskrivningen också så ni kan nå dem lite mer lättillgängligt. För i de senaste filmerna så har jag just pratat om det systematiska kvalitetsarbetet, vikten med att arbeta med sådana frågor och exakt hur jag gör i mitt eget förbättringsarbete. För det är just kring den här tiden på året som Många av mina tankar ofta hamnar där jag tänker, om. Ah, hur gick det, vad kan jag göra annorlunda? Men även också, hur kan jag göra rent konkret för att förbättra undervisningen för mina elevers skull? Och vi har utgått ifrån Skolverkets definition som beskriver att syftet med ett systematiskt kvalitetsarbete är att synliggöra kvalitet och likvärdighet. Vad vi gör, varför och vad det leder till. Och i den föregående filmen så beskrev jag ju då till exempel processen undervisning som står på giganters axlar. och Jag beskrev då att jag använde mig av Skolinspektionens skolenkät. Det här är alltså planen för kommande år för att kunna fånga upp viktiga aspekter av min undervisning. När det kommer till den delen, undervisning då, så rör det till exempel stimulans, om eleverna har fått tillräckligt mycket utmaningar och även också om de fått möjlighet att diskutera saker där man tycker olika. Det var någonting som jag tog fäste vid också när jag sedan förbättrade min undervisningsprocess. Men idag då så ska vi alltså titta på de andra processerna och som jag nämnde då så har vi redan diskuterat undervisning som står på giganters axlar och det är en av fyra processer som jag har jobbat med att förtydliga just rörande mitt systematiska kvalitetsarbete. Idag ska vi titta på den andra och vi ser de totalt fyra här nu i bild. Det är alltså undervisning som står på giganters axlar. Bedömningar som förenar undervisning och lärande. Inflytande och anpassningar som gör skillnad. Och en lärandemiljö som är hjärtat på rätt plats. Och i den här filmen då så kommer vi framförallt fokusera på den andra processen. Det vill säga bedömningar som förenar undervisning och lärande. Så jag tänker vi tittar lite grann på vad det är tänkt att jag ska göra. Varför jag gör de sakerna. Och vad det är tänkt att det ska leda till. Jag vill börja med att beskriva den här processen med ett citat från Dylan William som sa så här citat Assessment is at the heart of effective teaching because it is only through assessment we can find out whether what we did with our students resulted in the learning that we hoped for. Assessment is the bridge between teaching and learning. slutcitat Och tanken med det här är alltså att vi undervisar eleverna och sen i bedömningstillfället det som hjälper oss att kunna förstå om det vi har lärt om faktiskt har gett den önskade effekten. Och syftet med den här processen då, för min egen del, det är att i föregående process pratade vi om undervisningen. Nu ska vi titta på, okej, okay, vilka arbetssätt har vi för att kunna till exempel i rätt tid och rätt plats jobba med bedömningsfrågor och titta då på till exempel om ja, vad har vi faktiskt lärt oss men även också kunna säkerställa då att bedömningen blir likvärdig, att den blir rättssäker men framförallt också som, han, som William var inne på att det ska brygga mellan undervisning och lärandet och det är därför då den här processen ska fokusera på eller leda till strategier för fortsatt lärande. I föregående film så beskrev vi bland annat det som kallas för alignment, vilket alltså säkerställer att jag undervisar saker i en rimlig ordning och att det är enbart de sakerna som jag undervisar om så kommer vid bedömningstillfället. Och Det är ju en avgörande aspekt sen när det kommer just till bedömningsfrågor för att det gör ju att jag, jag kan vara säker på att jag sen också skapar tydlighet för mina elever att det är det här ni behöver kunna när vi har ett prov. Men även också att jag under undervisningens gång säkerställer att jag har aktiviteter som stärker ett formativt lärande. Det här kommer då bland annat beskrivet ifrån Håkansson och Sundberg, men även också William som jag varit inne på. Då. Och bland annat då så är det sådana saker som att det här är alltså framgångsfaktorer som är viktiga för ett formativt lärande. Till exempel att provens bedömningskriterier bearbetas av mig och eleverna tillsammans. Och att vi använder de här för att kunna analysera elevexempel. Det är en sån där framgångsfaktor som har visat sig ökat effekten på alltså formativt lärande. Men även också att vi använder de här kriterierna för att kunna bedöma andras alster. Men även också egna provsvar för att kunna synliggöra förväntningar men även också förbättringsområden. Så Vad det innebär det är alltså att genom att eleverna Använder kriterierna och tittar på mm, så här skulle jag bedöma den här elevexemplet, den här elevuppsatsen. Eller mm, okej, okay, jag tittar på mitt eget svar. Hur skulle jag förhålla mig till det? Då ökar alltså elevens lärdom inför kommande tillfällen där de ska göra samma sak. Men även också en annan framgångsfaktor. Det är just den här reflektionen då och att kunna sätta ord på det egna lärandet. Och vi kommer komma in på det lite, lite djupare senare. Men en annan sak som är viktig också som jag beskrev tidigare det är alltså att processen ska hjälpa mig att göra rätt saker i rätt tid men även också säkerställa det här med likvärdighet och rättssäkerhet. Och när jag har alla mina prov så ska den här processen som jag ska visa alldeles strax då eh, hjälpa mig att kunna säkerställa att det blir på det viset. Och Vad det innebär det är att jag behöver alltså att mina provsvar som jag genomför De ska skrivas i en sluten digital plattform. Det ökar ju på så sätt rättssäkerheten, att det faktiskt är elevens röst som träder in. Men även också en sak jag ska förbättra till kommande år, det gäller även om de muntliga bedömningarna, för där tycker jag att det är ganska svårt vem har skrivit manuset till det här talet? Och På så sätt så är min ambition att jag ska transkribera mina kommande muntliga prov med hjälp av AI för att kunna se dem lite mer tydligare. Redan nu så gör jag så att jag sambedömer prov med kollegor men jag tänker även här också att här finns det utvecklingsområden. Framförallt när det kommer till de lite tuffare, muntligare proven. Ja, men du, jag var ensam och lyssnade på det här provet eller på det här seminariet eller på den här presentationen. Gud, hur gör jag nu egentligen? och Då tänker jag så här att de här transkriberade anonymiserade texterna som genereras av en AI efter att de har lyssnat på dem kan jag därmed ge till en kollega för att öka rättssäkerheten. Men även också likvärdigheten för att jag blir inte själv den som bedömer elevresultaten. Och här har jag en tanke också. Det är att jag också i vissa fall kommer inte kunna ha en kollega tillgänglig när jag behöver ha hjälp med sambedömning. och Då är ambitionen att jag ska kunna använda AI för att kunna hjälpa mig att analysera provsvar, inte bedöma dem. Vad det innebär det är att när jag tar en sån här text så kan jag då ge den till en AI och säga att det här är kriterierna kan du se om de här kriterierna uppfylls i texten, men inte att den sen ska värdera och tolka dem i relation då till kursen och så vidare. Det är någonting som jag som lärare gör. Men här, i de här fallen där det kanske inte det finns en kollega på grund av resurstillgång så är det en ambition att kunna hjälpa, ta hjälp av digitala lösningar för att kunna få ett stöd i, min, i mitt, i mitt lärarhantverk. Men jag pratar mycket om det här med okay, men hur ska alltihopa det här se ut och nu tänker jag att vi ska prata lite mer om då, hur det här kan hjälpa mig att öka kvaliteten på min undervisning. För att provsvar, de hjälper oss att kunna samla in information om elevens lärande. Det är det de egentligen gör. Visar, har eleven lärt sig eller inte eller till vilken grad? Och att den här sambedömningen hjälper mig att kunna göra det på ett mer likvärdigt sätt. Att om jag till exempel likvärdig bedömer på ett sätt och en annan lärare på ett annat sätt så får eleverna olika upplevelser beroende på vilken lärare de har. Och det är inte det vi vill försöka eftersträva utan det ska vara så likvärdigt som möjligt. Men det jag tänker sen också, det viktiga här nu, det är att okej, okay, vi har gjort de här instanserna för att säkerställa rättssäkerhet och likvärdighet, rätt sak på rätt plats och så vidare. Men det viktiga är sen, vad händer efteråt? Och tanken då med den här sambedömningen, antingen med en kollega eller med hjälp av en AI, är att kunna säga att ja, det är här du behöver fokusera på för att ta ditt lärande till nästa steg. Så de här strategierna, alltså anpassningen av elevens lärande och undervisning, det är där nästa stora steg tjänar sitt stora syfte för att kunna anpassa och öka kvaliteten och rikta undervisningen precis efter det eleven behöver. De här strategierna men även också arbetet i sin helhet jag är ju tänkt sen att jag ska kunna bedöma och mäta också för att vidareutveckla hur jag faktiskt gör. Och jag har tidigare pratat om det jag kallar för erfarenhetssamtalet, det här enskilda samtal som jag har med mina elever, ungefär efter en och en halv månad och sen efter, efter ytterligare en och en halv månad för att prata om men vad tycker ni, vad funkar, vad funkar inte. Men även här också ska vi använda oss av Skolinspektionens skolankät där vi använder oss av fråga ett som har om information om utbildningen och de tycker att de får veta hur det går för dem och deras väg framåt. Det ska vi ta som hjälp av för att kunna både kvantitativt, mäta hur det ser det ut, den generella bilden med hjälp av en 10-gradig skala. Men även såklart också kvalitativt, att eleverna får sätta sig med mig och att jag har ett samtal med dem. Men vad tycker du? Vad funkar för dig? Vad kan vi göra annorlunda? Vad kan vi anpassa? Allting för att på så sätt kunna hjälpa eleven att få ett bättre, en bättre framfart i deras kunskapsutveckling. Att både kunna prata om styrkor och utvecklingsbehov. Givetvis sen så kommer jag ju dokumentera allt det här men även också kunna då publicera det till eleverna och därefter ska de då genomföra en form av självreflektion. Men vi tittar lite grann på hur den här processen kan se ut steg för steg för att på så sätt lite lättare kunna få hänga med i alla de här stegen men även också kunna se exakt varför saker händer i en viss ordning. Jag använder mig av den här bilden för att kunna hjälpa mig att visualisera den här processen och de här stegen alltså. Och det tycker jag har hjälpt mig att kunna säkerställa att saker och ting sker i rätt ordning, men även också att de här delarna får ett flöde som gör att om jag märker att det är någon särskild del som inte funkar, då kan jag gå tillbaka och titta på den specifika punkten och förbättra den. Det är här jag då kan ta hjälp av eleverna framför allt att säga så här, ah, ja, men okej, okay, vi gjort det här och det här och det här. Vad tycker du om det? Vad har funkat? Vad har inte funkat? Och Det vi ser här i början av processen, det är alltså att det som startar den. Utgångspunkten är alltså att vi ska bedöma vad eleverna lärt sig och hittat strategier för fortsatt lärande. Det är ju liksom utgångspunkten och det första vi gör då som sagt är att kunna läsa de här kriterierna. Sen ska vi använda dem för att analysera elevexempel, både exempelprovsvar men med elevernas egna, till exempel förberedelser, utkast och så vidare. Sen har vi bedömningsaktiviteten. Det kan vara ett skriftligt prov, ett muntligt seminarium och så vidare. Och sen kommer vi ner till själva bedömningen. Och Här ser vi då att, som jag var inne på tidigare, att utgångspunkten är att här ha sambedömning med en kollega. Men ibland kanske jag måste ta en digitaliserad hjälp. Sen efter det så ser vi att det finns en förgrening där att eleven antingen kan få inspelad återkoppling eller skriftlig återkoppling. Här har mina elever möjligheten att få välja. Många brukar till exempel tycka det är ganska trevligt med inspelad återkoppling. Då kan de lyssna på mig, titta på en film där jag förklarar varför provet har fått en viss bedömning och då kan de titta på det flera gånger och på så sätt lära sig av det. Andra elever föredrar att läsa. Sen publicerar jag det och sen avslutar med elevens självreflektion. Jag ber dem skriva till mig. Ja, men det här jag har jag gjort. Det här jag har jag lärt mig av din feedback. Så här ska jag göra nästa gång. Med syftet att eleverna på så sätt ska kunna ta sitt lärande till nästa steg genom att de själva tittar på det, men även också att jag ger dem rent konkreta strategier som de ska jobba med. Och därmed har vi kommit fram till slutpunkten av den här processen, det vill säga att bedömning vad eleverna har lärt sig och ge strategier för fortsatt lärande. Och den här processen ska då hjälpa mig att kunna leda eleverna genom de här olika stegen och säkerställa att jag faktiskt gör de sakerna i rätt tid, i rätt plats utifrån då den bedömningsforskning som finns där ute. Det som är viktigt också att lägga till det är att generellt sett när jag jobbar med bedömning så ökar intensiteten i början på kursen så det blir mycket mer omfattande bedömningar och feedback mer ett formativt syfte i början av kursen och så minskar det i då innehåll ju längre kursen lider mot sitt slut. För i slutet kommer det framförallt vara mer en summativ bedömning. Där alltså eleverna kanske inte kan förvänta sig filmer i slutet där jag förklarar vilket slutbetyg de får. Utan då blir det kanske snarare en kortare bedömning. Men under kursens gång så ska det vara både innehållsrik men även också den här konkreta, det här ska du göra-typen av återkoppling som ger elever strategier och det är där jag tar hjälp av kollegor och vi bedömer det här tillsammans med eleverna där de får ge mig feedback. Och Det är processen i sin helhet och det som är viktigt här att tänka på också att den integreras ju också väldigt tydligt med den tidigare processen, undervisning på giganters axlar genom att de här aktiviteterna deltar delvis under lektionstid, men även också genom kommande processer som jag ska beskriva där vi har det här erfarenhetssamtalet där elevernas inflytande över undervisningen ska alltid generera till anpassningar som förbättrar kvaliteten då. genom till exempel att de får välja vilken typ av återkoppling de vill ha men även också bedöma hur de tycker att mitt arbete fungerar och vad jag kan göra bättre. Så sammanfattningsvis i den här filmen så har vi blickat tillbaka till den föregående filmen som handlade om processen om undervisning på giganters axlar men även också det systematiska kvalitetsarbetet i sin helhet. Det jag har gjort är att jag beskrivit då processen bedömningar som förenar undervisning och lärande och hur, hur den här ska hjälpa mig att kunna skapa mer formativa arbetssätt Det är rätt sak och rätt plats i rätt tid men även också säkerställer att det finns likvärdighet i bedömningar och att det ska leda fram till strategier för fortsatt lärande. Jag beskrev hur den här processen visualiseras med hjälp av en processkarta eller ett flöde som det kallas för att kunna på så sätt steg för steg se de här kritiska punkterna som jag ska arbeta med för att kunna förbättra kvaliteten på min undervisning, till exempel analys av elev, exempel, sambedömning och olika typer av återkoppling. Så jag vill säga tack så jättemycket för att ni har tittat på den här filmen och som alltid så tycker jag det är jätteroligt om ni hör av er. Tycker ni att den här filmen har varit intressant och ni vill se liknande innehåll får ni gärna meddela mig med genom att ge filmen en tummen upp eller lämna en vänlig kommentar i kommentarsfältet nedanför. Tror ni att det finns andra kollegor där ute som skulle tycka att det här vore intressant att lyssna på får ni jättegärna dela filmen med dem och överväga att prenumerera på kanalen genom att det hjälper mig att få kanalen att växa och på så sätt kunna mer, skapa mer innehåll av den här typen av karaktär. Och vill ni nå mina lektioner och planeringar och allt sånt där så kan ni gå in på min hemsida feke.online. Vill ni veta mer om Didaktiska laboratoriet kan ni gå in på didaktiska.se och ni kan även hitta mig under samma namn på Facebook, Instagram och LinkedIn. Så med det sagt, tack så jättemycket för att ni tittat och kom ihåg ställ er på giganters axlar för att kunna se ännu längre. Tillsammans ska vi göra vår undervisning ännu bättre för våra elevers skull. På återseende!